Hej, Kalle Johansson här. Nu är vi på SVT Drama i Stockholm. Och det är dags för presskonferens. Så det är jävligt spännande. Häng med. Allting, nu jävlar, nu kör vi. Björkman kommer ut här och presentera alla artisterna i bokstavsordning. Nu är det foto efter foto efter foto. Reporter, rätta reporter. Nej, men det är avslut. Vi ska rulla hemåt. Det var så sjukt kul, verkligen. Lite annat dock, men det var jävligt kul. Tack för idag. Ha det fint.